Och välkomna till en helt ny vlogg. Klockan är 9:50. Och jag och pappa har precis varit ute och sprungit. Körde en 20 meters intervallrygg med lugn jogg emellan. För jag trappar ju upp nu, sakta men säkert, med löpningen. Men det känns bra, så att det var härligt. Och det är så fint väder idag. Alltså, kolla på det här. Nu började det hagla. Men då hände ju lite spännande saker, skulle jag vilja påstå. Så då tänkte jag, why not loggen? Vi ska nämligen åka till något ställe ute i skogen och grilla korv med våra familjekompisar. Alltså de människorna är de bästa människorna som finns på hela jorden. Är det din favoritfamilj? Det här är min favoritfamilj. Att fira lite påsk på avstånd med dem tackar man inte nej till. Är din favoritfamilj? Det här är min favoritfamilj. Tackar, tackar. Tackar, tackar. Vi är ute och grillar, eller har redan grillat. Vi har kört lite gissningslekar. Ja. Oh, holy, vad gör han? Not a good idea. Det är jättemysigt, men nu börjar det bli kallt. Så nu ska vi köra någon slags kröma. Klara, är det kallt? Ja, det är jättekallt. Ja, men nu ska vi som sagt ut och leta efter din pappa. Tackar, tackar. Nu kör vi! Det här är ju svårt. Men nu ser inte jag någon människa typ. Man kan ju gå vilse. Alltså, alla går ut samma håll typ. Hallå. Hur går det, Lukas? Går det bra? Nej. Ja. Jättekallt. Ja, går det till kolla. Nu börjar det klara. Springa. Så jag tror att hon har hittat någonting. Klara! Jo, jo, jo! Oh my god! Hon hittar någon! Yes! Jag såg att du började springa. Jag sprang efter dig. Love life. Clara, do you have any comments? It was very cold when it hailed. But now we can see the cars. I love the forest. It is amazing. Bra jobbat, Lukas. Bra jobbat, Albin. Good work. Så är sladden. Jag är jättesnabb. Sladden, sa jag. Bra kört. Tack. Vad ska vi göra? Vad bäst i. Vad bäst i. Vad bäst i. Vad bäst i. Vad bäst i.
Klockan är 4 och vi har precis kommit hem och det var så mysigt. Det var fantastiskt. Klockan 6 ska vi åka till mormor och morfar och fira lite påsk. Bara dem. Så det blir jättemysigt. Och ja, det är väl det som händer. Jag ska nu börja byta om. För jag är ju den som alltid är sist klar i familjen. Och nu ska jag börja byta om så att jag inte blir sist. Det är mitt mission nu. Det här hörni är faktiskt en tyngdkladd. Det har förändrat min sömn. Den väger 5 kilo. Jag kan inte somna utan det här på. Recommend, recommend. Hey now. Nu gör jag exakt allting jag inte ska göra. Vi ska ju åka så. Make me go hide. Och jag har bytt om. Wow. Glittrig tröja. Såklart. Stinas. Och ett par väldigt sköna jeans. Ida. Så ja. I'm done. Jag liksom tar på mig. Och sen så är jag klar. För jag sminkar mig aldrig. I woke up like this. Och så, jag vet inte om man kan ha så här. Det är liksom... ingen match överhuvudtaget. But I don't give a peep. På riktigt, alltså jag blev sist ändå. Jag fattar inte. Jag vet inte hur jag lyckas. Fråga mig inte ens. Här. Här är min outfit. För riktigt najsiga skor. Jeans, tröja, mormors halsband. Yes. Nu åker vi. Vi är hos mormor här och ska fira lite påsk.